Tjenare, tjenare! Vad kul att ni tittar igen och varmt välkomna tillbaka. Ja, tänkte jag skulle äta lite, men det är inte riktigt färdigt det här. Men jag tar det här på svenska i alla fall, för ja, det blir för krångligt att göra på engelska. Potatisgratäng ifrån Willys. Ja, så god att du kallar den din, att du kallar den din. Ja, så står det. Är den så god, verkligen? Ja, men jag tänkte, vi provar väl. Testa då. Om den verkligen är så god. Och hur ska man lyckas öppna den här på ett vettigt sätt då? Står det någon öppning? Nej, det gör det inte. Men innan jag öppnar den så tänkte jag ska förbereda lite mer. Jag har tagit fram lite svartpeppar. Det vill jag ha i. Och sen har jag faktiskt tagit fram vitlök. Jag tänkte en klyfta pressad vitlök i skulle ju bli lite godare då. Så ja, en klyfta, det tror jag är lagom. Det är klart, det är ganska små klyftor det här. Vi tuffar till oss lite. Vi tar två klyftor, gör vi. Ja. Jag gillar vitlök. Det är ganska gott med vitlök, tycker jag. Nu ska jag försöka få bort så att det inte är något, ja, skal, eller vad kallar man det för? Ja, jag tror det blir riktigt gott det här faktiskt. Och nu tänkte jag göra det enkelt för mig. Jag tänkte ta lite köttbullar och bara köra i mikron så att det går snabbt. Egentligen så skulle man ju haft någon god köttbit eller ja, någonting annat till. Hade ju varit väldigt, väldigt gott. Så där. Då var löken färdigskalad i alla fall. Sen så ska jag pressa den i en sån här vitlökspress. Men då kan jag väl öppna den här påsen så det blir lite unboxing här också då. Klipper av den helt enkelt. Ja. Så. Så har vi väl i lite så här bara då. Så får vi se om vi lyckas. Och så lite svartpeppar. Och så tar vi fram vitlökspressen. Känns som att det blir väldigt lite vitlök det här, men ja, ja. Vi tar en klyfta till här så får vi se. Det var väldigt hård vitlök faktiskt. Nej, nu så. Ja, det blir spännande att se om det blir något gott det här. Så. Ta med de här små bitarna här också så. Så. Lite vitlök och lite svartpeppar. Rör om det här lite så det blir lite blandat så det inte blir. Där. Har vi lite mer av det här. Potatisgratängen. Så. Och så försöker vi röra om det här lite mer igen.
Ska vi ta en klyfta vitlök till kanske? Ska vi våga det? Det är ganska mycket potatisgratäng. Lite mer svartpeppar ska vi ha i alla fall. Så. Försöka få ur allt det här ur den här påsen då. Kanske en lite för liten form för det här. Jag börjar känna som att den känns lite för liten faktiskt. Nu är den väldigt full den här formen. Det är svårt att röra om när det är. Jag tar lite mer svartpeppar. Det är gott med svartpeppar. Så. Oj. Ja, nu är den så full den här formen så. Det får nog räcka så där, ja. Jag får klämma ur den här i en annan form som jag har köpt en till sån här potatisgratäng, så det blir en till framöver här så. Men ja, jag tror det blir nog bra det här. Och 20 minuter i ugnen i 200 grader. Och så tar vi en liten paus och sen så ska jag provsmaka lite och säga vad jag tycker om den här då. Så ja, får vi se hur det blir. Så då ställer jag in den här i ugnen i 20 minuter i 200 grader nu. 20 minuter i ugnen. Och så här smaskigt ser ut nu. Ja. Och jag tar en sån här 5 kronors IKEA-tallrik och äter på, som jag gjorde en unboxing på förut, med lite eldorado köttbullar. Och jag är ju inte på något sätt sponsrad av någon överhuvudtaget, så ja, det blir massvis med gratisreklam här helt enkelt. Till det här så tar jag även lite Garant senapsill. Kan rekommendera den, den är faktiskt riktigt god och ganska billig. Sen tar jag även lite Eldorado rödbetssallad. Ja, den är ju inte jättegod, men ja, det skiljer ju inte så mycket i smak mellan lite dyrare, om man säger så. Sen är det ju självklart mycket godare om man gör en egen. Det är ju alltid godast att göra helt eget. Ja, så vi tar och har på lite rödbetssallad till att börja med här. Och lite senapsil ska vi ha. Och så de här locken, de sitter lite hårt. Jag är så hungrig nu så det här, jag hoppas att det här blir riktigt, riktigt gott. Så, då har vi köttbullar och rödbetssallad och senapsil. Nu ska vi ha potatisgratäng. Jag måste ha en sked till potatisgratängen också. Då ska vi se. Så. Ja, det här blir spännande. Spännande, spännande, spännande. Hur smakar den här potatisgratäng? Är det riktigt, riktigt gott eller? Eller vad smakar det liksom? Är det för mycket grädde? Är det för lite grädde? Ja, är det god potatis? Är det inte god potatis? Det är alltid godast att göra egen potatisgratäng, men ja, så där. Det ser väl smarrigt och gott ut tycker jag. Ja, då tar jag bestick som jag gjorde unboxing på förut från IKEA. Packar inte upp dem helt och hållet, men ja, då ska vi se. Mm. Det var inte så tokigt det här, inte.
Men jag tyckte inte den kändes så jättevarm. Jag hade nog kunnat vara inne i ugnen lite längre faktiskt. Men den var riktigt så här krämig och gräddig. Jag misstänker att den inte är allt för fettsnål om man skulle kolla på det. Ta ett glas vatten till det, ja. Har ju en egen brunn så det är extra gott vatten. Speciellt på vintern, iskallt direkt ur kran liksom. Ja. Jag hade nog kunnat ha haft lite mer vitlök och lite mer svartpeppar för att få lite mer smak. Men, ja. Jag tycker att den känns helt okej faktiskt. Skulle någon bjuda på den här så, ja. Det är nästan man tror att det är hemlagat. Nu! Där var det vitlök kan jag säga. Ja, det är det att man skulle ha rört om lite mer så man har blandat sig lite mer. Ja, jag tar lite mer potatisgratäng. Ja, mer vitlök kanske man inte skulle behöva, men man skulle väl nog kanske... Jag vet inte, man skulle hacka den istället och rört om ordentligt. Om det hade blivit bättre, eller... Eller köpt en större vitlök som man hade... Ja, kunnat mer använt den här vitlökspressen så att det har blivit mer som riktig saft, så att säga. Nu har det mer som... I och med att det var så små klyftor, så... Ja... Om ni har förslag på något sånt här, ja, typ halvfabrikat som man fixar till lite själv och gör, så kommentera gärna här nedanför. Allt är roligt med nya förslag, vad man kan hitta på liksom. Potatisgratäng är en av mina favoriter i alla fall. Ibland så brukar jag göra en lustig kombination. Jag brukar göra ugnsgratinerad falukorv till potatisgratängen. Det är ju lite udda att man gör två saker i ugnen som man äter tillsammans. Jag hoppas det inte är någon som sitter där nu och tror att... Undrar om man äter upp alltihop det där. För det går inte, kan jag säga. Jag undrar hur mycket potatisgratäng det här är. Nu häller inte jag i precis alltihopa, men det är... Oj! Det är alltså 2 kilo potatisgratäng. Ja,
det får inte jag i mig, kan jag ju säga. Det blir alldeles på tok för mycket. Vad innehåller det här då? Det är 60% potatis, 40% sås, vatten, skummjölk, rapsolja, grädde, mjölk, äggula från frigående höns inomhus, salt, socker, ostpulver, inom parentes mjölk, modifierad majsstärkelse, aromer, druvsocker, stabiliseringsmedel, guarkärnmjöl och difosfater. Kryddor, lökpulver, vitlökspulver. Ja, så det innehåller vitlökspulver. Ja, det var ju lustigt. Ja, ja. Där ser man. Ta lite till, ja. Det var faktiskt ganska gott det här, ja. Ja. Ja, jag har ju middag imorgon också. Utan problem. Ja. Jag tyckte det här, det smakar bra. Varför gör jag inte det här oftare för? Det är ju så himla enkelt. Man behöver ju inte ens ha i vitlök och svartpeppar om man inte vill det. Men bara in i ugnen liksom. Och så fixa till något kött eller värma några köttbullar till bara. Måste väl vara en av de ultimata ungkarlsmaten som finns. Eller singelmat, eller vad man ska kalla det för. Andra sidan, det finns säkert de som har ont om tid, som inte är singel, som vill göra mat snabbt, och det är ju bra mat. Ja. Ja, det var inte tokigt det här, inte? Ja, nu blev det ju två matvideos på rad här, men det kommer ju att komma lite annat framöver, som ni har förstått, ni som har tittat. Ja, det blir som det blir ibland, när det inte blir som det blir, eller vad man säger. Men det kommer att dyka upp lite annat framöver. Ja. Oj. Jag får nog nästan säga att jag är mätt nu. Jag känner mig mätt och belåten. Ja. Och alla de här grejerna nu, de maten, har jag köpt på Willys. Och jag är inte på något sätt sponsrad av Willys. Ja. Tallrik, bestick. Det här karottunderlägget som är här. Det har jag köpt på Ikea. Jag är inte på något sätt sponsrad av Ikea heller. Inte av någon överhuvudtaget. Nej, jag gör det här för att jag tycker att det är roligt. Ja. Ja. Och
kom ihåg då och kommentera gärna med några förslag på något liknande liksom, som man bara fixar till lite och värmer och sådär. Fast inga sådana här typ Findus färdigrätter. Det blir säkert några sådana framöver också, någon video, men det är kul med lite nytt så att säga. Ja, kul att ni tittar i alla fall, och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och varmt välkomna åter. Hej då!